det är jättekul. Kul att få chansen av och förtroende av liksom tränarna i A-laget. Och så kul att komma in i gruppen och allt sånt, så det är bara roligt. Vad har varit roligast här under den här veckan ni snart har varit här? Det kanske var när vi fick sjunga på middagen. Det var roligt och jag bort sig lite, så att det var kul. Du har ju kört med A-laget ett tag nu. Känner du att du kommer in i det mer och mer? Hur har den liksom tiden varit? Ja, det känner jag absolut. Det har jag sagt när många frågar också, att det blir lättare att liksom ta plats och ta för sig och så. Så att det känns verkligen som att man kommer in i det mer och mer liksom varje gång. Det har ju varit en grej som har stuckit ut med dig, är ju att du har tagit för dig sen första matchen där mot Degerfors, kom in mot Västerås också. Jag har sett på träningar också. Hur enkelt är det att bara komma in och köra? Det gäller väl att inte tänka så mycket. Det är väl det som är liksom själva grejen. Övertänker man och allt sånt där, så liksom, så tror jag inte att det går liksom. Så det gäller att inte tänka så mycket och göra sin grej liksom, så att det går bra. Du har ju fått en del, det har ju blivit lite buzz kring dig kan man säga. Har du märkt av det och hur i sådana fall? Nej, men det var väl någon artikel där i tidningen efter Degerfors-matchen, debuten. Och sen så har lite annat liksom snack och så, men alltså, ja, det är inget som påverkar så negativt liksom, utan det är bara roligt att tänka på det och fortsätta köra liksom. Du har inte svävat iväg? Nej, absolut inte. Vad har du för mål med den här säsongen nu när du får vara med på träningslägret och köra kontinuerligt med A-laget? Nej, men det är väl att försöka få göra debut i någon tävlingsmatch, antingen nu i Svenska Cupen eller i Allsvenskan framöver. Men också göra det bra nere med U19. Få upp dem till Allsvenskan igen är väl det liksom prio ett just nu. Hur har du tagits emot här av A-lagskillarna? Jätteschyssta killar. Liksom kom in i gruppen snabbt, snackar liksom med många olika och så liksom, det är bara bra, men väldigt trevliga. Och här i Spanien så delar du ju rum med Isak Antholm. Hur funkar det? Det funkar bra, han är rolig. Inga problem. Men det var ganska stökigt, noterar jag här. Ja, det är riktigt. Vi har inte hunnit städa riktigt. Eller ja, hunnit, men vi har inte städat helt enkelt. Så att... Samtidigt, du går ju även på gymnasiet. Hur funkar det med att vara borta så här i Spanien en vecka vid Sirius? Jag är med skoldatorn, så jag får mejla lite lärare och kolla lite på uppgifter i Unicum som vi har. Och kika lite där och försöka komma ikapp lite. Vem, har du någon här som har tagit sig an och hjälpa dig? Jag hörde att både Jens, då, lagledaren, och Olle, fystränaren, hade lite ansvar här att ni skulle sköta studierna. Ja, men vi är med i en grupp med Jens, så han skriver lite när han tycker att det är läge liksom att göra lite uppgifter. Så det funkar bra, det finns tid för det också. Mm. Är det inte svårt att motivera sig när man är här bland palmer och fotboll att sitta och plugga? Det är väl kanske inte privat just nu med plugget. Så det har väl inte blivit jättemycket gjort egentligen, men lite grann i alla fall. Så att man inte kommer för mycket efter.